Nu ska du få 3 fallgropar när det gäller kroppsspråket som gör att besökaren inte vill komma till din monter. 1. Vänd ryggen mot dem. De känner sig inte alls välkomna nu. 2. Sitt ner, gärna häng lite grann. Titta bort där också. Det ser väldigt nonchalant ut. Och 3. Håll på så här och känn dig jättenervös. Då kommer de inte heller att vilja komma fram till dig för du verkar så stirrig. Istället öppnar du upp och gör det mycket enklare. Se, le, öppet kroppsspråk. Då vill de komma fram till dig.